God middag. Jag heter Torsten Ehrenmark och jag brukar spela grammofon för er i radio då och då. Jag var väldigt musikalisk redan som liten. Jag minns att jag fick en fiol som jag spelade på, men det måste vara något fel med den, för den lät gräsligt illa. Och då övergick jag till att spela grammofonskivor, och det gör jag mycket bättre. Jag tänkte börja här idag med en mycket tjusande musik som jag tycker själv mycket om. Det är fadon, den portugisiska folkmusiken, som är precis lika exotisk och vacker som landet självt. Portugal, det är landet som sardinerna kommer ifrån. Ni skulle se dem, sardinfiskarna, när de går ut i kvällningen i sina grant målade båtar med den stora acetylenlyktan gungande i aktern. Och det samhällsmjuka mörkret, det faller snabbt där nere, och man ser bara lyktorna som dansar upp och ner på dyningarna. Och sen på morgon så kommer de in med nattens fångst. Och om man då är svensk och bor i Portugal, så kan man använda de färska sardinerna precis som strömming. Och steka, koka in, grava och lägga i ättika. Det smakar nästan likadant, men sardinen blir lite torrare i köttet. Och så har den så stora fjäll, så man tror gång på gång att man har fått några flisor av plast eller celluloid i munnen. De är nog bäst på burk och i olja i alla fall. Något som gör mig väldigt nervös, det är när de reder ut sardinnäten. Jag har stått och tittat på det, och jag måste ju säga att om jag vore sardinfiskare så skulle jag nog slänga hela byltet i närmaste strandskreva och bli byggnadsarbetare istället eller något sånt. Man får inte heller glömma att det är Portugal som i århundraden har försett den engelska aristokratin med dess portvinstår. En lord utan portvinstår är inte mycket till lord. Jag vet verkligen inte varför man får portvinstår av portvin. Men det är väl bara det att man får aldrig ha riktigt roligt här i världen.